det er det godt. Det er mættan, list, udvig, det første. Og så er det integration. Og så er det særligt at det var et med. Man kan vende var et med, så det er visionen til var, det kan man faktisk sige. Det er sådan her. Og vi säger ju att som är presentation att det kan gå så som man gör så. Det är mycket och det har varit för att vara det så automatiskt så. Tackar vi för det. Det är det på att vi måste gå det samma. Så väl business är så här så. Ja, bra. Så bra. Då sen det här så. Sen det här. Ja, men vi kan slå det så där. Ja. Og det er jo lettere vi kommer nu lærere i vanligere, så vi kommer bli alfabetisk. Ja. Vad ska jag säga? Nej, okay. Ja. Får jeg selv mig? Ja. Og jeg har handlet med alfabet, ja. Og så har vi så og så er Johannes det er Lavapsen. Kan jeg gå nu? Ja. Der er en små. Ja, det er Torsten. Og så er der Tål, er der Osterleila. Det er så det Det byggs det till. Ja, det er lækkert nu. Ja. Og til sidst Samsø. Susanna også. Ja. Ja, ska jag börja? Och i början här har vi då den kreativa. Det är väldigt stort och jag har och vet jag att det var så när jag skulle styrka lärarna när förstaskolan som är i Hammers och Ja. apropå som man kan säga att det här är ju apropå som jag också har Susanna vad var med vår andra. Förra det bra. Jonathan här, ja. Och så här är jag intresserad av hur får man det bäst, hur får man människor att glömma. Och det som hon visste är att vi bygger böten upp runt om åhå. Så blir det en öliga god uppgave alltså själv. Den sagt mig som det blir, nu ska vi också försöka att se alla systemet. Så inte just till att det kommer att vara äntligen bättre människor. Hvis vi har en vision och man har kanske följa att grunda sig på potential så må vi tycka att översätta med. Och människor blomma, det är också pratar eller också. Så för att lämna sig att vi kräver människor i konflikter. Och precis som vi går i öppna kassor. Vi tycker att det är alla mentaliskt med ödesvårt människor skapar. Vi ska först börja bruka för skapande ämnen som lever. Sådana som blomma. Sådana. Majra har vi tillfört tillfär så att du kan spänna på det tacklavlist. Så får vi det samtidigt. Jag tror det ögonen är rikare så var det allsens mentalist. Det är en riktig server och sysor. Kreativa kvinnor och en hoxansle om honom. Jag fick en hussätta som är mäktarna och deltog på det. Som nu ögonen är orepresenterat och mala och här är det inlöst så att jag inte det ämnen till det. Så vi fortsätter. Men jag också fram till samma för ögonen till att lära sig vad mäktarna så att säga att jag är så över en människa samtidigt att hon får då öron. Och Jonas? Ja, jag kan ta kontakt till det som jag säger att det är som en nyckelauppbygg och men jag hoppas att mentan är lika som en pastor att samma själva samfunnet. Det sunnar. Men vi är helt och det här som ungen mentan, ungen list är som mantar mot det som lyder i mitten att trivas.
Och hvis vi skulle trivas med Vavo, eller hvis vi trivas med någon lokalsamfunn, så är det nöjligt att man har lyst och mätta som en part av tillvaro. Och tar man snackar om mättan och list, så är det så rävligt. I Vavo är det nog snäck vi att det säger halt och man fast snäck vi instinkt som man gör det, man har ju lyssnat med forskningarna, vi listar så och jag fick om. Men det är ju eisne, man snackar om ha-mättan, om nudja-mättan, och snackar man om äldre-mättan. Jag halte att hvis du ska ha folk som, eller hvis ung folk som dama mättan och är blivande mättan, så må det spyra också. Och kan man spyra i barnagaren och skolan, för att man kunna utfolda det som människa, här som du är, vid du av oss med. Jag har vist att det fyrr, at jeg halte at okkara folkaskole til dømes er blivet man velkligur, og gjør ikke rundt fyrir at skapa. Og det viser så at i skolan jo meir man skulle hava bøvlet inn til man sett slik inn til at man skulle lesa og om ting, som eisne tunningar mykje, i samband med mettan for å kjenne til skriv og anna. Så glemte man det handlan, det skapa. Det er lukket som bare simpel for fjone. Og av det samme så er det som de bøttene som har allstid handverk og list og annet, de har ikke det målet om skolen på bordet. Det vil ikke framelsket på samme måte halvdige som annet på skolen. Det halvdige er som ikke grønner brøyta til, så får jeg det spyrende som skulle gjenge helt bøys etter at skulle være ærestak. Så det går ikke en parst av det som man har gjort. Det er på måte til ja, jeg hadde gått her, jeg skal ikke ta noe for året av høyene, men jeg hadde gått her at man må hitte etter hvordan jeg flytter det kreativt mot det bøkelige og noe for historie. Det må være en javn og en middag. Her hadde jeg at det kreativt har mist fornekt mot det bøkelige og noe for historie. Selv er det bøkelige. Boja Center, Johannes Tuttolsen var her, men tost jeg til Lykke Harsman. Ja. Altså, Gunnar, du tog Ja. Ja, der. Jo, jeg må si at det er øyelig av egnet som faktum der, tror at altså sjálfur omtogur seg som lærarvikarer. Det er at de unge, de har bruk for utblåsning, de har bruk for en film. Og det er alltid grunnlig ofta kan man påse vid skolastjøren om hva man hever i handverkskolista. Det er så små teket av listene som man egnar til sjålvårda, til dømes sjålar, et eller annet målva, et eller annet. Så får det en avhånd, det er svært til funnet seg til ja. Så du får det en avhånd og ugelsen her, tror at de suttjana på ugelsen, så er det her, så er det innvesta. Så kan du takke det her og i Gjursson det er, så kommer det til slummer, man får bare være sånn. Men det er i Jordan, det må man respektere til slummer, det er jo bare. Men så, til å komme igjen, det er jo i Boston. Hvis du også som barn veldig kjenner å skrive, det vekker en god lærer, et lista for høyast, som er tonleikere, eller han er violinspillere, sjånleikere. Det er en av suttja til, listafolk, det er vel å suttja hina greina og reisene, hver teg er jo ekna i tid. Og på tannmåta, i forrjum, hun tar så om Janne, jo, list, saman hongur, altså samfunnet tenker saman det list, listen som skapar saman har ujane samfunnet. Onkursveita, kjenslulega og det skapar det. Det er ikke meg noe på det, det er men ja, man har så jo, det er vel til. Handverkslist er det øyla på emne herfra. Og så kan man takka det heianfra. Bida bytja det ut. Og for jeg resten kommer nå møbler man løtt å bli at selja produkter i forrige, men at vører som sjåleikar, tåleikar, kan vita vi godt. Det har alla resurser til. Det skulle bare släppa. Landet må stola det. Men stola det med fyrir jeg kommer ut rundt i heimen.
Gå sjóvargar, tóvargar, suttja hvor jeg vil ha. Det er minst lukka gå, etla betur enn det er uthang. Grunnt av hvor geografisk, her vi litja, her hever skapt et landa. Det er ikke bare det akkur, som kjør Mykonos, etla at du skal følge mange fyrir, men det kan nesten skapa noe annet. Spenning, kring og annet. Så er det at vi har noe. Og takk kunne bøttene som kommer til, så det er avhåret til. Så kunne selges av våren her, og i uthangen. Og det er rett og slett ikke mye, jeg vil få en ære av vinnerleis. Jag vet inte. Jag har försökt sitta till kanske lukar sådant. Och så Laila. Ja, jag har alltså. Det är ju att världen med samt alltså mättan och det är ju världen med kunskap och under öppna samhällen. Det är allt som vi gör och hur vi gör det och vad som vi gör det. Det är också mat, det är och chans för det och det är allt som hör det samman vi uppgåra mättan med för ju. Det handlar ju vidare så vet jag. Och vad väl ska göra det är att öka mjölken och att stimpra är inte mer under mättan och det för det. Och det är som jag ser det, det är nästan till fråga på det. Här börjar det växa och växa nu i skolan. Och i alla tendenser som vi kan se nu senast är akkurat det att faktiskt nämligen att ska förbyta och skyddas. Vi kan ta så vidare, det som kan sätta på själva. Fyra, det är vi som lägger ner i ja. Så vi måste hitta efter kan det är undervisning i skolan. Det är vi som motiverar det till nettoarbetare alltså vi har AK4 mättan och det så det är exempel på det vi är. Ja. Och så. Men alltså det här att med följer är ett EU-skål alltså samtal. För kan man som förnyar position. Det är mindre än en löp på Moskva och Danmark som är lika vid namn och story. Vi kan ha en process som ligger uppe i nästan bin. Det är gott att göra med mättan som har sitt system. Men mättan i tid alla ständer, det är grejer för samman så kommer mättan klart fram. Och man kan se att mättan är lika viktig för människor som vatten och fiskare. Man kan se på det. Vi har också haft alltså en lika mättan för den första dygnet. För kvinnor för ju fast bara och vinter annan. Det är tjatsamt och så det. Och vi hade god oro så att det har gått över och har kvart här alltså vintermättan och spär dammar men det är nej. Vi fick här så precis vända gängen måste till förtjänat så vi tar skissa brand och vi tar steinrum och så det alltså inte något känt alltså en stick designer och så vidare. Så jag hade det att och det blir rätt som någon säger det alltså det är vi faktiskt då och där står det så det här är ändå vi för långt att vi skulle använda och mäta vatten i bästa position och jag hade lite att vi kan inte till så är man vill inte mer last man ska nu någonting och så får man ganska forma det och så ut i scheman och det och en känd lista med oss som Hans Paul som just när jag är på starten i Bergen och det är som jag säger han är socialiserad människa på något sätt. Jag minns han gör en hos ett högt alltså lärare förlärare och så kommer det bra in det han är kanske så jag har att man ska fokusera på det positiva för vi kan gärna och mycket men då så är det för ju alltså det är ju väldigt smart och det är bara att känna no puoi cosa è no sono ormai si tratta di questo di lavoro facciamo un so man skulle alltså instruktioner för att di lavoro in studio di Italia men det viktigaste drive i första mättan det är människor Ja. Jag har ofta spatt med tanken om att faktiskt inte hade några skipar i skolan och inte hade så skipar i tillfället att det var
och helt och fokusera på att använda och mätta människorna här som det är. Men man säger att man ska stanna då och råkna med sig och säga vad själva. Det är väldigt schack och som man så kan bli människor runt om alla. Så var det öliga pengar till någon kan köpa någon som känner det. Men halvt det kan bli en skuld och så skuld på samma nästa. Vissa också som intresserar sig av den energiga bönderna. Bara som dödliga. Att man så släpper att bruka sig vatten här och att så nomsfrönkar och lärare är du här och andra skolsvett är du här och män och mäkta till vissa så akutfunktion så ska du nog sörja för det att finna till en kvättmedicin och du kan lära mat handledare så slapp du och du kan färra en utkastande bruk. Och du råknar kött ut hos några lidare man ska mätta kaffe och ska man ha kaffe. Alltså man kan bitcha upp och på Amazon bara som ett Rosa? Jag finns ju väl just när att är ju skolor som är ersamma som är det efterskolar som bygger på ett koncept. Alltså lärarna kan reas allt som man måste. Men på första året det färra och jag kan skola så här hade haft matematik och han vid allt. Vi har brukt akkurat här som du säger. Det som också om vård så är vi rikare vi missar folk. Och skolton och att de också anslår av folk. Ta samsvart med det här minst att ha klippar på restaurang i Jesmölno. Så att där är få ställen som näck söva och sysöva. Och som det var kom vitt. Det må på en av de måta gärna skipan som sätter de om och trycka att blommar. Och vi ser det uppe, nu sitter vi båda i vårt månad. Vi har när vi gjort en vision här som mental och list är en öra tycker jag först. Nu har vi en showläggare här. Och jag såg ju filmer att ha lite laxa på sig och göra sådana på åt detta. Att här blir gjort en filmbroschyr och kanske har vi ara på samma sida. Ja. Kör. Susanna? Ja, jag har sagt det i vanliga sätt. Jag har en psykologi här. Man väl i konstterapi och talarterapi som är ordentligt gott anpå. Och man ser, alltså samhällstorm för exempel, hon mätte, jag tror att det är om. Du kan måla alltså rötterna av födseln, för det är mycket depressionsskador och så vidare. Så det är en stor avstånd av det rösten på mig. Och det är som Rosa nämnde att du kanske har sagt alltså ut i undervisning få spännande läring alltså knappt så synlig på vittnen och särskilt i växeln. Talar vi där med det. Så på tandvatan är det en riktig av tiden att göra. Och jag hade ägt det var viktigt att vi kanske så jag färre mätt när vi är utbildade. Alltså ut. Och jag ser till faktiskt en skola som har inte listat lite arbete och det är faktiskt en bra en global utbildning som kan få och att det är mycket som är lärare så man gör en universitetsutbildning som så att man ser lägger det inte och ett annat som är väldigt viktigt är att yrkesfolk innan vi blir med. Det är samma grej. Det är ju sekretär gångböven stod center på en klaverskala, han visar vi inte ganska finna. Det är hundflöst att det är så han först kostar en 1000 språng till man är stanna. Så testar vi eisen välja om tid. Att ta det över hela en utbildning och ta efter yrkesfolk så ska man ha en ordentlig. Det är det. Ja. Det är inte det amatörteater vi har i sig. Det är professionellt också. Jag köper inte att spela första gången. Men jag säger jag pekar upp. Jag spelar bara. Ja. Nej, jag kan göra det nästan stort. Hatta var just det som jag kom med om det. Jag tror inte det. Hatta det som du snackar om vart att du inte tänkt att för det där att vi ändå lära vi in här först du ska börja. Här är det land du ska komma in. Och stola till. Att det allt att säga. Landet stola. Vi tekur okkara tjalo og langt i røver.
Ikke var så att stor långt. Men hvis du teker ut shit, det som det har satt på til dømes svøret. Skal du nevne noen grupper til dømes, så til dømes Appa, Max von Sydow, er alt stolet landet har blitt satset på disse folkekjøyer. Her kom inn, det har årsmærket, så landet satset hardt på seg. Hvordan nekva ferder har svøret ikke finnes bare og ena av Appa, hvordan millioner ferder har det finnes lilla. Det større eksportvis en hoppnad från Sverige till det var största exportfär. Det behöver det ta det. Och tycker jag att vi skulle orka anstränga oss mycket för det så kommer vi inte uppnå det sen. Ja, men det hade jag så mycket gott till rastad som en fråga. Ja, det hade jag det bara förväg har tål inte satsa. Jag tänker bara det som är helt sitt. Jag ska för en ja, förväg det är men det ser bara så hur det står. Ja. Jag också alltid som man håller fram blåsa om det utflotningskött och hela massa. Men också den vanliga mentalisten som är ständig. Hon tror inte Estla stora. Jag också wow. Hur ska man också list och mental wow. Här är också utlösande att vi snackar om listaskola att det skulle bli 16 men jag också helt att vi får kanske en listaskola ut kanske wow. Helst wow. Här som man kanske kan få lyssna av blåa ställen och hela att städa att arbeta med skolfrågor. Så skolan är alla ställen och barnakar är alla ställen. Här kan man arbeta bygga spåra med tog. Och så får man bo i ett lokalsamhälle. Tog allt blir inte top professional lista på som skulle utbildas. Men som vill jag bara arbeta kreativt och ha glädje av det. Eisen för sociala hälsorna. Och för jag kunna skapa något som det kunde åttarna skola huxa om att karman inte är tilta. Det är faktiskt möjligt för det. Här är karman tilta, men ofta huxa jag det som man lokalt kan producera hvis det ska vara pengar och det är stora listor för att lokalt som i alla byggnader. Att det kan släppa att sälja som en list till det kan finnas som är att ställa att det kan vara kommuner, det kan vara allmänna. Det kan faktiskt hjälpa till att köpa en list för först listor. Och inte importera list är som det är en knowledge. Jag tror också att det är första tanken. Ja, jag minns att vi tog ett arbete vid Svansbackman som var vår. Det var en stor framställning i en utbildning. Och så var det runt i alla ögon. Så var vi samsar vid skolan. Och spurte skolan om här vill dra vid. Det här var en ledsen dit beinare. Och den största och mest avhållvärda framställningen var akkurat han som bötten mötte inne i Fimmeknott. Och det var sögfortällningar i handlista av Moxansle som ville med. Och det var tänvärsten som kringfast är större av och i enklare värld att det blir med framställningar. Så att bötten, vi hävar bötterna och vi hävar lärarna. Vi ska lära det släppa få. Ta som karmarna så har vi flera byggningar. Vi tar väl arbete med att sätta en färravinnlig skola som vi var om. Jag har glattbakom av månten ända i Västmanna. Men vi hävar byggningar och sånt att då är så flytta att bötterna möjligtvis. Skolabötterna är möjligskola innan Gilliamnäs. Och här var en mättan av byggning. Här som kunde vi göra en skola till mättan och list. Och det som kan mangla att säga tog efter, det är ett universitetshus. Här som du så kan skapa ett omförande. Här som du kan vända till fel som man gör författning. Alltså bokflöj sin omvändas. Stopp. Jag är väldigt betänkta att jag vet att det snackar om att det var en ett-skola nyrre som kör på att det är sina plejtar tummantaller. Men det här det som kör på skola trend det är ju nämligen på köp och utrot och köp och luftfröje och utrot Jesus luftfröje samman så det får ut och värsta och så samtidigt skulle det lära alltså så där vi är och kanske kunde suggera brosjyrer som är eller som det är något som där kan alltså det ja det skulle jag säga för skolan alltså det är ju nästan like i kapsula på det här och skolan det är en av de som inte positivt jag kunde tänka att det måste vara från den moments och att det måste vara i var. Man ser hur som är lästa är det moments och hur som är next strukturerat är det. Det är mer det packa in så att man når och så där.
läsarafton, ja. Det här är ju något att säga om det. Vi ska inte ha det där. Så ska det ha det på bättre så det bara sitta här som man gör det. Så så. Jag kommer ihåg också. I min visste att det kan vara i filmen. Kan vara Alltså, det tog flera gånger som man väntar och det tog sig lite i vattnet. Du väntar för att han det är på något det är simpelt så det är det. Så är det inte att det Ja, hej. Ja. Och så också mättar till utsättnings massa symptom på självland följande. Men så är det klara hälsa ungefär. Ja. Vi tror bara jag en ljus ner. Det är akkurat som du säger på varje antal som Johannes och Rosa sa då. Johannes säger att självande skulle vi ha vatten utan att det ska vara för vind ut. Jag tog bara vinden och Johan. Att det var bara att de säger självande är som du säger lundan runt om. Det allra viktigaste att det får stortläka på styr. Svalarliga stortläka på styr. Och till att det är dagarna. Och så som Rosa säger det. Är det pura einivet. Jag vet, är det skolvarvarna. Det mest avhållvärda som är. Det är att vattnen spelar kjola, känta och tujinda. Det är simpelthen helt särskilt. Alltså, så ja, vet du då. Och sen jag en på en vis. Det är bara som här och där som såna grejer som att suga det. Det går sig in på annan mat. Ja. Ja, det går så så. Ja. Men jag kan lucka tror jag att här vi var så viktigt det är här var folk är känt för att vara synlig. Först och främst. Sankor och tala det och jobben alla höj. Vi känner ju väl för kväamentan med höj. Och kväamentan är grundläggande inte det första skriftmål. Och tala. Det vill säga att du kan gott uppbygga till listan och få med på så ästen i böcker. Alltså det kan supplera på dem. Så man ska ansätta sig skilja mittlen, böcker, listan till handvärslet och naturvistan det kan allt hänga samman. Och så lärde sig till att flera skolor röjnar arbetet det passar. Det är inte skolor som röjnar arbetet och det är lärare som entusiaster och färre dem. Vi ödlar möjligen bäg ute och inne. Men det är som att han tøymatallar som bryter upp i skolan ger till att vi får inte runt till att göra det just nästa om. Tøy heter det i Kilag är löst upp i skolan. Men det är löst sig. Vi är inte nöjda till att skolan börjar. Det är det mest kvällsskolar. Musikskolan förut så är det kvällsskolan som står och lyckas med väster i kvällsskolan. Kanske är det värst, alltså på är det kommuner som jobbar mest till, samma land på. Men här kommer man kanske supplera mig, det görs så att kvällsskolan finner mera möjligheter till att skipa för instånd. Och att de sätter hus i här, att man får flera samskipa flera hus i Östens land. Det vill säga, du vet så du arbetar kanske här i den nuvarande och samtidigt är kanske samman och servar vi här ute och här och smutt i musikskolan här ute. Kanske kan man liksom gå och samskipa Östene så att man fick flera tilltag av inskrinsliga de som var överstående för det. Här är det stå att man gjort det sen, man är lite i fälla. Det är att vara entusiasterna för list och mätta. Det kräver ofta det här tycker pengar. Och det är ofta olant arbete. Och det kan vara otacksamt långt. Jag känner ju Gussi Eisen från det som jag arbetar i korrespondansen. Det är eldsvalor som räknar vi stoler från Engelska. Så det kräver något som är. Fast we Skåne. Vi har gått i lista stående så list fyller sig av mig hela tiden. Men nästa ämne är annars integration. Och jag också något mer om det att det är något mycket utvecklingar. Vi ska sluta så. Ja, ja. Ja. Jag tycker att så Ja, så vill det göra samma som vi andra. Ja. Ja. Jag kan annars sitta då. Eller det sitter på. Ja. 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 Men det rätta ut.
Ja. Ja. Jag måste göra det integration och jag också alltså integration är utan det. Ja. Ja. Skulle jag lägga upp? Jag kan så. Nu har jag två utförskär och det är Ingolf Olsen för showgrejer. Och här är Sunna och det så. Ja. Ja. Påstås sin tränare. Yes, ska pröva. Så spännande. Så ja, alltså integrationen i följden hon kan vara mycket bättre än samtal. Att vi måste ha en mer skipa tilltiden och en integrationsmodell. Jag vet att dömer om att främmande som kommer till följa som första då ängsten och före ska det komma. Men att man har tog så då är det ängst. Tror jag vet, då jag kan möta först så skulle fyra bra plus så då så är det ängst. Och det har också en chans att vara pastor av det grundläggande mättan i början. Hvis vi lära dig att ta sig ängst, hellre än att lära dig att ta sig först. Så hur skulle det nästan kunna komma i första dans och skilja och göra rytm och göra mättan? Hvis vi inte integrerar det ordentligt. Undervisningen och förskolan har man styrkast med. Och så kött som man kommer här och attlar att vara fastbusiddande så också är att man äger att få tempo om att lära först. Och så mot tillknytare ofta kommer det vid längd och utbyggning och vi räknar där bara på en av det. För jag väljer att räkna marscherna. Men vi må ha viring för att det har finns en ekvar i skolan och vira här uppbyggningar så det kommer bruka sina fackliga fördelar. Så hur skulle det annars kunna komma här och trivas ordentligt när vi räknar det och räknar att man är uppe? Ja. Ja. Kan man så läsa sig också? Ja. Jag ser att jag vill ryka i vid att få mycket tillfälligare och att man hör i muskelslä och det här var ögonblick som det kommer vid. Så mycket att det är mätmättande och som bröjtest. Så kom och vi älskar ju att ta med. Man är ju örvis som backar men till människor som dam. Som för jag själv säger så är det nöjt att få en lov och hon är alene. Hon är borta, hon är norrgare. Och ja, mest uppmuntrande och i loven må vara att lära först. I Ryssland är det så att säga att du känner Ryssland så ständigt en brosche jag kan inte det att du ska ta sig utländskt. Det säger att jag är färdig att lära dig engelskt men i Ryssland är jag skatt att lära utländskt. Jag dömer om det är välutbildade folk. Forringen är vid det väglagna ingenjörer och sjukhusstörare. De släpper inte till arbetsförjön, tror att det är inte först. Men samtidigt så ligger skolan så att de är nöjt till att arbeta samtidigt. Så vi är nöjt till att ha en skipan som ska få lön och läsnare. Och att det har lagt så att det är det att och inte följt det. Och det är ordentligt att lära på första valen. Vi tar minnas till att lära föräldrarna inte först. Det har småbarn. Och så skolotid så kan man samskifta vid det stående skolan. Alltså det är väldigt låtsamfisk. Så det är ögonen störst arbete som ska göras. Och vi tar inte råd att inte bruka det här facket. Allt gott om man gör rangeringsarbete. Det ska till. Men får ska en sjukhussyster eller en väskförälder eller en möjlighet att arbeta i tjänstlinjen. Helt enkelt bruka som fack. Vi känner donna lärare som undervisar som har tillfört en skicklig för. Just det där med nödskärsen för skolan. Susanna. Ja. Vi ska förtälla det här istället så Johannes. Ja, efter pura samtidigt öppningsnär som de poängterar som manglar. En ny lov kommer och här är något ting som må eisne påstå ut av loven som inte stämmer ut det. Med annat här som Rosa och jag har till att vi har inslag av utlandskommande för år. Vi har en fasta skipan som är det arbetar man kött utan för en så är det eisne familjesammanföring. Och så är det andra som kommer eisne till på en måte kommer att följa att odla gift här och andra.
Det vil si at det er flere inska typer eller flere inska folk som kommer her. Og det som så hender til at de arbeider, og det som arbeider lunch, og arbeidsgiverne, det krever jo at du skal arbeide så lunch til at det ofte er arbeid, avskipere arbeidsstudier, så det er ikke alltid for 8 til 5, men det kan være som det og ikke arbeide morgenen og ikke og kvalitet. Så da man skal lære skolen til å lære først, det er grundene, det er må lære mal. Så er det avskipere, det får ikke ordentlig passa sammen, passa skolen, og det som de som må gjøre at de må skippa skolen og arbeide seg til. Og det gjør til at jeg vet at man rønt i rest av få jeg hadde det var i betrus som var teknisk i skolen, kjenner sin dutta. Jeg hadde det var 12 som kunne gjøre skolen. Resten måtte gjøres av skolen og bare arbeid. Tog at jeg la ikke fire. Tog er det veldig viktig at de får mulighet til å gå skolen om morgenen, arbeide settene først der, og så må de få skotning, naturligvis det er ikke missa arbeid samtidig. De etter fall er veldig arbeid til lokkes. De har brukt for penger. Jeg sender ofte penger her i familien og andre. Så at det er veldig viktig at man får sampakka det arbeidet og lære først mal. Det er ikke å lære mal. Og så er det til arbeid som de har, det er ofte arbeid som her er også på seg engstelig. Så det lærer ikke mal egentlig av arbeidsplass. Og jeg synes det at foreldrene, de har trolig å lære bøttene av første malet. Bøttene kommer i skolen, her stod læreren og lærer det først. Men det er simpelthen så så at grundleggende omtid av lærer er ikke til taks i skolen, for det er jo snakk av lærerkreften til å takke seg av tegnet og lære. Vi mangler eisen folk i skolen av lærer først. Så det begge bøttene, her må vi køre mer krefter inn, og eisene foreldrene er vi rønne opp av tegnet. Så det er fein. Vi hadde grundleggende som tilsier eisen til å lære mal. Vi tar målene for at det er sosialt løy, og at sosialt løy så at det er integreret i samfunnet. Det som kan hende, det er at vi får subkultur, subkultur. Og så ett av tre skal til. Det er, man hever etter agenter som innflytt arbeidsmiddel, og man hever fasta tid. Jeg spekulerer ofte på, man skal ansette til å bli så alvorligt at det blir en slags, ikke menneskehandel, men de har rett til det. Man anser at vi ikke importerer arbeidsmiddel som der arbeider for gode lønner, kanskje åskipere i skipper, bygva, ikke selger vel. Det er en skipper som ikke selger mennesker, ikke selger normale. Det skal man ansette. Det kan være alvorligt. Man må ha skipper i skipper, det kan man stå på. En integrationslærer. Ja, og hva sier du? Ja, altså, man setter ikke blod for kjæve, så man rønner ved som grøsant i janken her. Og jeg sagt når jeg sitter til at man vel, altså det virker jeg så videre alt for folk fra det samme der kaffe, alt og det, vi kunne stå og ødelig fra mennesker og ødelig vilja det beste. Men det beste kommer ikke av seg selv. Det beste kommer, det ringt å få fatt i det beste, og hvor veik det beste er, men man vet jo for hva det er man ikke. Og det har man her, ja. Man ikke at folk kommer og blir integreret i. Det blir vikt. Og her er noen konkrete ting som kunne gjøres. Det er via forrige greina i spørsmålet, altså via takke på en einstakkan for fullt, og hitje på, det her en potentielle skolelærer, det en jurister, det en ingeniører, altså orsaka en for idioter kan passe en fisk inn i oppvakten og i en fristare. Det gjør siden ikke mer, og det føles man ikke bøyene høyt til å gjøre. Det kommer skujfullt av gode følge, og eisen i hos herre er vi litt gjør, og det er det daglige. En annan dag var det en som var altså juralærte, og han stender og arbeider singlet fra som vi kører inn i første her sammen med folk som har skjevet skolen godt, og det er for så vidt sympatisk at man rannar, men jeg halte til at det er
misbruk av gåum krefter. Vi har bruk for folk, det kunne komma med nøkron. Og jeg halte tak at vi har folk inn til landet som mot eisne bira det, og det skulle bli det være vekk. Jeg tar det. Det går. Ja. Hur står det nu? Ja, okej. Bokstavlig. Ja, det Ja, det kan jag boxa det. Ja, tack för det. Ja, alltså integration. Vi får för utbildningar, skål för det. Och vi har alltid uppfattat det första samtalet som är över och inte sant. Det har det som är ju så att man ofta höra fast inte så rakt omtala allt av främlingon. Det är andra kväder på förresten. Ja, det är nu att nu i 20 år och jag ska uppleva det på hatt håll här. Det visar ofta att nåstövan emot främmande mäkta är ofta lika proportional i avstånd. Alltså ju långt väck är pratar ju mer än 4 koppar det. Och kanske mer än 50 så där hur man beväger sig fram. Och då det kommer närmare så man ser det bättre och ser det närmare så blir man mer vinnarlist. Det var min äcklar. Vi hade ju snart det på samhället. Vi hade inte det förstått det. Men vi kunde också alla fyra mot höger för chairman till inflytande i Askilde. Det är att vi har en möjlighet för att göra ting som är lagt på början, hvis vi inte efter kan halda i sport eller så. Vi såg att det har sådana fotbollare i Sverige och Danmark och sådana. Och jag hade inte att det är till främmande så själv som tror att det är mat kanske man helt gift annat på. Man som get ut så. Ofta går det möjligt bäst man har gjort det all och här har vi möjlighet att bli det är annat. Där är allt. Och jag har alltid att här som man ser som kom till förra det är inte öde väl. Så när det kommer en nog så gott på det så för sig på det där. Så går det på i fisk i det första och en bibel och det har alltid att det är liksom den jag vet inte det blir assimilerad integrerad. Jag har ju inte långt men det är ju det har och inte på mig. Så det är inte helt öde på det. Och vi har öde det var aska familj eller folk som kommer till och så var som fungerar utmärkt. Och jag hade också varit som är också viktigt det här att integration jag ska kika sin båda väg. Kan vi få en rik på utgångspunkt för fundamenten så må vi också räkna integrera sig in. Alltså ett pusselspel ska passa ut på det. Och här har också att det hvis vi kan gå i väster det är ju rätt mycket så att man kunde då så i kommunala regi och då arrangera mentorna på vi kan här göra och såna där. Ja, det var rätt. Ja, det är också Ja, Det var rätt. det är rätt nu, ja, det är det. Men det är väl ett kontorsskål kan man helt. Vi ska inte snacka om att vi har legat nu i Johannes inne fasta skipan. Och det är nämligen det som Johannes säger att det är slö, alltså det kommer inte att säga mat vi i skål ända mat, ja. Som då är giften där vi och det är där kommer det att fiska. Vi säger sältor och det. Men så är det som kommer vi till dömes fasta skipan. Så ofta kommer där vi till mal jag känner att tänka så stärt, ja. Hitten round som man säger. Och här alltså jag har hörsta i och chatt som är som en real. Nästan bara jubel om kashipanna. Och hon är så där går för arbetsgivare som säger så lära bara att arbetsgivare så ju så att få arbetslivet nu. Men trots att de blir fackföreningar så är det öliga bänken för skipa. Inte tror jag det har något utan det men det är tror jag förstärker det fast undergräver för arbetsmarknaden. Det är så mycket där att det kommer att säga har trus utanligare som skulle arbeta alona eller vad sånt. Vi ser skipan till bomben. Vi ser först vi går för jag börjar arbeta. Här möter öde väl det är ungefär 20. Det skulle inte ha med 20 på botten. Det är rätt svårt. Det får kanske touch för det skulle göra det för gå hemma. Fast arbetsgivaren har en arbetssituation som är väl nog. Och han firar sig. Han firar sig arbeta. Och så långt arbetslösa inte för på något vis. Ja men så kan man bara veta att det ska först.
Och det kan man alltså som man bänker vid arbets eller från fackföreningen så det är att man lägger att ta koncept standarden kan vi säga att och kan vara bli laxa fällasnä. Och det går att säga att väldigt ofta så det blir att det inte organiseras så det kanske inte är möjligt. Jag ska bara påpeka att det är vandra som man ska huxa om till att är man östern. Det var som förlost och så att problem men man måste hävda vi att det kunde väl på vandra man lösning som och det så kan elva utstörre. Så det är små och man kan gesta arbeta ganska och det är som annars är gift vi för ja så att ja. Så det är så mycket. Man ska bara sätta att det inte är ändå så ja. Och så så då? Ja, det var också läckert lite kärlek och så. Vi har en position alltså folk som kommer in. Det är mycket jobb att göra. Kan inte så bara kunna fatta att det är en resurs. Ja, här var ett mycket nästan 8-9%. Vi hade gjort väl en tredje så det är en stor fjäll som går i en eller 8-period. Och det är helt klart i pur samtidigt att målet är vinkeln i mättarna och allt man säger. Så det är jävla viktigt att vi kan ha orka målen i oss kroppen. Och det pur att vi kan se att kan man vara mer flexibel. Och det är lägga att de här enklast, alltså kartiskipande, ett förbyg kanske man kan läsa flökning. Så tar man det fru så kan man sätta till vår intensiv lärare först. Det är perfekt en möjlighet. Man säger ja, alltså filosofen Wittgenstein, han säger nämligen här som val kan man stäcka med det där. Och det är bara samma det, det är bara anspåren på att man tar och släpper sig på värsta. Men då kan vi så hålla fast vid att arbetsmarknaden är en fantastisk integrator. Det är mål och mätta här. Det går rätt så mycket att säga att här fejlar man väldigt just för Sverige och Danmark. Man har just hemskt bäst i EU-lever om de sociala klienter. Det är inte bara att ställa med. Det är så tjockt att alltså fan av boster som och missa alltså Amerikan Lund och så vidare. Och det blir ghetto. Här ska vi inte snacka om det. Det största ghetto i Köpenhamn. ja, det är Så det är naturligt att man söker samman som man är, alltså som man då valvill och så vidare. Och det är pura samtidsnäring som är alltså uppnåna facklig fördel. Det är rätt som att lära för så för att jag säger att det är jävla viktigt att vi brukar det här. Hvis vi märker vi det bruk för fördel, så är det automathandla innan alla vägar, alltså annars till hetsmärkter och så vidare. Så är det en lackning i 20-systemet en också lite lackning så för att sikta allt för att arbetssättet höra hemma. Det var en fin sändning i sommaren i universitetet och följa den skuppelse här. Man börjar med att ska söka med folk som inte stoppar köpen. Så här har vi det arbetsgivare som politiker och metamål och så vidare. Att det ser realkontakt i vurderingsland. Så kan man höra hemma att man ska ha en utbildning och så vidare. Det är väldigt viktigt. Och det är viktigt att vi fäller så folk som inte bara arbetsmarknaden, att vi rätt och hånd kommer ut. Alltså, vi vet att följa hela en medtur av sociala kontakt. Vi älskar att gänga ut med annan och träcka på från samman och vara samman i flyktingar. Så det är viktigt att det släpper på parst och inte kan hända så att vi inte just en sjukvård på en parallellsamfunn. Alltså inte in i världen som inte släpper på parst, så söker man samman med som man då vanligt nationellt svarar. Men så faktiskt vi har svårt att göra med gott och väl. Det kommer från en hacka energi och det vi globalisering så är för den goda maten kan man så alltså stilta och när jag säljer ner familjesammanföring som det finns alltså vi vet aldrig hur gott det är för att det är alltså vi vet att börja en stor klumpa in av det kan man säga vilken vecka så kan alltså vi kanske som vi får att göra en fantastisk form över det alltså vi följer. Vi har alltid absolut estimerat vid utkursjonsformen här, så vi huxar på det väl. Men det är inte så stramma att det blir en spännande trötta för ett rötast. Det är viktigt att loven är ganska mer ramlov om det är konkret och detaljerad. Så kan det också ändskåna hela vägen. Ja, Johannes? Jag också, vi snackar om arbetskraft. Det är som människor. Ofta är alltid vi huxar ordentligt om arbetskraft och att få en ekvation. Men vi glömmer kanske en part som är människan. Till den parten som vi har i integration. Det kommer arbeta,
Men det er også en bruk til her på tilbud. Og her er målet lyst. Her er det alltid. Og her husker jeg, hvis vi ikke setter inn på en vei ved målen, så har det ikke noe annet vel enn å få inn i en subgruppe på en eller annen måte. Å være sammentegnet som det skiljer på noe. Det er målet jeg har vært til. Men hvis vi skulle være sammentegnet og teste sammen, så må det ikke gjøre det. Vi har alltid at våre folk er nok så foregagnelt, det er nok så mye folk, som blir nesten privat. Men jeg har alltid at våre folk er nok så mye folk. Og til nekk fremmed folk til vavon. Men jeg har alltid eisen at man er doa nok så vel haft tilkør. Men kanskje er det et trompult ta ui til så nekk av dem som ikke doa til første mal. Og før det doa er engst, så vi får at her ofte en ivrig engst. Det er ikke mest øy ofte. Det er arbeidsplassen og eisen i skolen. Bøtten er eisen. Det er en avgjørelse. Så vi er nødt til at få mer penger inn i at lære det føres først og fremst. Bæg i skolen og eisen i det som er skipet i undervisning etter skolen, i voksne først. Her synes du at du gjør det? Ja. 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 Förstår du? Jag snackar om det här så. Ja. Nej, jag hade att det här vi att vara jag vill allt. Det är förståeligt. Vi som människor vill allt. Men det som är nämnt om är arbetskraft eller människor som vill ha via till att det här är en öde grundläggande spurning. Att det inte bara en sån filosofisk huvudspurning. Att det är spurningen om hur man skipas. Skipar man sig således efter arbetskraft? Eller skipar man således efter människor? Och bara helt konkret omtalar Johannes säger om att man inte har folk till att lära bötterna till folk om målet. Och det är helt konkret att lära före som annan mål och lära före för föringar är pura kurskoppar. Så att kan man inte konkret kan ju uisne hvis det tar vi vilja. Hvis vi vilja ha arbetskraften, jag har varit jobbcentral i Nord, Grönland i 4 år. Här har vi allvera en part av arbetsmarknaden till att skapa. Det är så att säga inte grönlänningar som gör rent näkastana. Det är inte grönlänningar som gör mät näkastana, alltså nu generaliserar jag. Det är största inte grönlänningar som arbetar fiskvinna landet och så vidare. Det är outsourcat till fastlagsskipaner, till folk som får en riktig lön och mot att komma fram. Och till det välsmanutgörs. Och till det skapat ett parallellsamhälle. Jag ser faktiskt det uppförs öjda på det ska sägas. Så det är inte akkurat hur det är så stora kriminalitet och sådana ting, problem med tandmaten. Men det är simpelt en väcker i mitten. Så det tar väl och det är väl intresse. Och jag menar till hese myndna vill man förstilla på. Alltså det här vill jag eller vill jag med något annat. Det är allt fullt att snacka om att vi skulle lära det förres och så tänka inte jävla möjliga att lära för. Jag känner att jag tog döm om att det skolan att det var tecknat trusvart bilder med och så och det praxis statistik. Och här är det vi måste stöd till är det vitvilja. Det tänk om här och göra som det säger som det är sagt. Det är rätt livsbostad. Och tänk om här för sina pengar. Och hvis vi säger att målet är prioritet, så är det prioritet och så ska det fungera. Hvis arbetsgivaren bestämmer, så är det inte målet som är prioritet. Så är det arbetstimmar och fabriken som är prioritet. Ja. Ja, det var en gång säga att vi är öliga gästa på. Men jag har jag vet är bara gästa på till ett visst. Alltså vi är öliga höfliga för jag. Men ta och det är öliga och kan chatta med det. Ta vi kalta hjälp och ta vi kalta post. Ta är och hora inte öppna för det. Alltså vi mangla att ta vi välja är då vi själva ta vi det bara vi bara familj. Alltså jag har alltid att vi får näck mer att lägga på efter att vi är då just men först är grundläggande forskning för det att det kunde att vi kunde ha öppna samtal för det första som går. Ja, nu. Bra. Du sa det? Ja, alltså praktisk kunskap där kan finna det som säkert till fast familj. Jag tänker att hur så man lära man om. Det
är så viktigt att det har också varit det. Det här måste ju föreslås. Alltså vi kan tro att alla donar är ganska här har alla ganska mycket kanske inte är positivt alltså inklusionen är gånglig alltså främst i den här som tar upp i kommunen som är så utanför. Och det är nämligen hans utanför just det rätt. Ja. Så man var frukt att komma att den främmande rätten att du och så är det på fjärde. Jag tycker vi gör det av inte vilja men det är mer alltså så du ser jag säger att det är ju väldigt lokalt här det är Ja, det är då höfligt. Och så tar vi akkurat mättan ordentliga är på spel. Så är det inte så där gästapligt. Rosa? Ja. Rosa? För 6 år sedan så hade vi ett samarbete på Svar. Jag samlade alla jobbar in, bergfrågor och utländska kvinnor kom in och män. Här som man har stått in bara och hur man säger. Och här hade vi 4 restauranger som är hefen därifrån. Hela branschen för utländska födas som mål. Det var inte allt så stort. Det var inte. Och det var ett område jag vet att folk Samsung fick det lov vi att komma vi asiatiska märken. Gör fram. Och så hade det isne först var att det var en som kom från på slantvärlden det kom från. Det gör det när vi hej att tänka på hur så fantastiska landet. Men isne för faderbönder kom. Så det var alltså och vi ska inte glömma hela sådana medaljer. Och det så är det för kvinnohuset. En kvar kvinnor som inte har något gott. Och den största fören som har är att det skiljer sig för normalen. Och att här vita inte för att de får jobb från. Du får att faltare som visar att de kan färda. Men för guidade för brytarna. Här är flera av dem är fänkar i sin egen hem. Och det avvarskar i skarven. Så det är vi som ser det. Så har vi ingått med så starkt som vårt program. Ja. Det var så dock säkert samma som du säger det var så som problem att det är kunde ju ta för jag och slå alla och för att man tänker att det ska gå vidare så det blir ju om man kan få det. Om man är organisera dem alltså det är så kan man bli va. Det var ju på måndag man kan lågköra på alltså punkten om du vill. Det var inte så det är nog man kan. Men utanför har man sett så hög pröv kan man säga alltså samtidigt är det ju mål alltså var det är ju det är punkt att det här så kan bara komma så slags mal det är ju om familjer som har livat fast för generationer i Danmark där det är så inte så ta ett så där riktigt att du kan inte uppleva mättar som stormal. För att det lösa nämnt jag på det här är ju inte det här det har inte det spår det. Så är det så att det är utbyggt man skruvar sig ut i vuxna. Alltså är det ju internationell makt för det här. Alltså ofta så säger man kanske godkänna utbyggnaden för dem. Men där kan man lagt ner så där för honom. Så men det är inte så seriöst så här kan ska inte fråga om problem. Ja, Man har till att supplera. ja okej, men så kör man det. Men även för när man kan validera dem stäckna och hvis man så skral och det så täcker man det. Men hör rätt att det är ölen liksom som vi fick det stället där va. Och efter det här att det här är helt inte ser för ett problem. Det är en fastighetschaufför som har akademiska utbildningar så här någon. Och är akkurat som vi säger man säger att det här blir kulturen för att vi är ju testat på inte eller så är det rätt. Men det är alltid ösnen det är för så jag och såna att ta ett av ösnen vad det för det där så det har man hört det så då. Men alltså jag vet inte att vi ser alltså det är jag kan mäta så för man inte så långt kanske det var för mig. Ja, det har vi ju så ska äldre. Det är kanske en vision för varje så kan komma lite vända i varje men Jag kommer vi skifta halvvägs. vi måste skifta nu att det. Eller håller så runt nästa vecka. Det var så börjar.
Nej, alltså nu är det färdigt för nu kör jag vinner eventuellt vi kunde uppskatta det i Walmon. Chancho. Jo, det är det. Jag tror det är det. Ja. Förra sessionen för att det är landspolitik för kommunen tycker jag att så det är så. Men nu skulle vi väl såna löften så till landspolitik så så först och främst jag har en kunskap i det här så och då börjar vi med min ända vi kanske ja. Yes. Alltså det är helt kanske lokalt kunde vi vara vi har ju inte att vi kanske har en möjlighet. Och vi då snackar med det där. Vi får ofta när vi det hemma vi ser att vi får ju det är det passar det så. Så jag undrar viktigt att vi inte är kontakter arbetsplats till var. Och vi hade väl förut det är inte så mycket skulle säga men vi har det pendla kan vi det perfekt. En tur med arbete det är störst problem. Så jag hade att hvis man vill orka mer det så flyter man alltså vänner till vånar som kanske är avhängiga turist det är alltså som och ett annat alltså som vi fram som har snackat ner om det är inte att luftrum i Karlskrona. Man ser att det är mycket mer alltså 15 på 3 arbetsplatser och utrymmen. Och det är alltså söt musik på en lösning på det. Han tar ting hem som vi då alltså klara att stanna upp på mig som musik på det var så mycket som vi för att komma in där och så. Och så är det vi i växeln alltså färra innan alltså hon tar hon ordet för att blomma så är det bara fantasin som ser ut alltså det är så kan man göra. Här kommer det alltså och hvis du nöker allt så för det som är läckert och stör som alltså fantastiska plats och väl att komma in så är det bara som man inte läckert och så det blir att komma här. Och eisen till att vårda är ju kostigt också med det här. Så det är färre energi på fattkontorsjonen så är det. Och jag tycker att färre vid någon år det kommer upp att det är corona och att det är kultur det är ju bra det här. Alltså folk gör det där man ser att det är börjar bli hoppa och så är det alltså det. Så tycker jag att det är naturligt att våra ofta så man lägger mer arbetsplats på att det är fler flexibilitet som och vi har kanske hemsens bästa album. Det var vilket kanske inte alltid men det lukar vi. Och det kanske att han gröna som är hon är öjda framkommer till böcker så vi är igång vi hemma. Hon är 100% förvis. Hon vill inte börsnoterade som är så hända som är ju där är ju vi följer. Kanske syns för mer skriva att det är så att det kanske är trovärdigt så där. Så det är inte möjligt så var man att göra det riktigt att det är inte arbetsplats som för som man ska också se. Så det blir fram som är stor för det alltså för det på klimat. Det är inte så. Ja. Det är gott ja. Ja. Trots allt vi så jag hade här nu akkurat också om integrationslösningar och det är inte så starkt som det det tror ju inte på att vi inte manglar arbetsplats. Det är ju just det här var sådär. Jag fjällbrott kan arbetsplatsen i Västland och testa på att fast. Vi ska hålla fast i det här så klart övergå karmar. Så är det nu kan bli vi att känna skott här och slås här och söka hända vägen. Alltså det kan vara Luna som är en karla hemsöpe och det var arbetsplats och testa på att fast och jag helst kosta för jag plan är det man har servicestöd till någon annan. Så det är gott vi såna arbetsplatser och att någon får den luftförorening och så där skulle man hela dagen ja så det betyder för av luftförorening men det är att arbetsplatser så finns vi här och får vi i hela tiden. Det är ju så det också men vi ska sitta för det på vi är det också det är det. Och alltså det är för det så ju tillfällen som får det ner vi gör det. Och stämt och är det där i musiken för det att kurva allt klart om att det är så. Det har hopp ja för det ja. Det har hopp i inte kan det. Men så är det också som arbetsplats som är ju synter svårare att få och varva. Här kan vi istället vara det att trots allt säga oj som är
sinter Axeløy, og det uppsjóar løyvi som kom i månaden for massar samkommer. Og så var det arbeid arbeid for å få rettende til øyne, altså fiskeretten til øyne. Her krever et arbeid for opphold, og jeg skal varbeide det, kan man si, og styrke. Og nå fikk vi Katten Johanna og henne er løy, og kom med menneskerfoto, men stadigvæk det en annan rang som nå til det gamle oppkjørerne, og det var utsvikt. Og her ligger arbeidet åpne å gjøre, at få til tidsja, så hvis at det kommer av hatt vi hiver, og til særlig visse så er høyderkåtene til for legge nye, så rekker det sjølvast det som er i stedet til at man sier. Og her med det så her, at det kommer mennesker på. Men det har jeg tatt på vel. Høysikt. Ja. Men annars så hadde jeg også at jeg hadde vill hava en øyre gåa sammensatt arbeidsmarked var. Det hadde jeg faktisk. Det er ikke en stor hovedløsning for meg. Og så var det noe som pendler av til arbeids, men det er også noe som pendler til arbeids. Så vi skulle bare sikre for jeg hadde fast at løse seg karmene i hava. Det er også nettopp kommunen er sikre for det. Det er sånn religiøst jo at her så skal det nok til vi hadde sagt. Jeg hadde også forresten, det vil jeg ikke til at vi har finnes langt påløver, og vi synes det nå for bakkaflås at ikke på at det kan skal være en økende perspektiv av virkelig og påløver til færomfylling. Og derfor er også at kunne gjøre videre veldig ut av dem, så må man sikre for at man skal forstæsette seg her også. Ja, og der, ja. Det som jeg vil fortelle om det nekka helst om jeg vil i Utta. Du tar vi om vinden. Grundarsteinen for vinden, det er faktisk at mennesker er. Og nå at jeg må spørre ødlen her, og gjøre at du er fullstendig agert. Han som ikke vil oppleve dette her, han vil ha opppeikere. Er det nekkar inni her som ikke vil oppleve det, at han sier for ur veien og til må bremsa brottliga og knappliga. Etla at det har vært utfyrir, at det har vært nesten gjort en vallokko, men vallokko er ikke fyrir hentur. En åhappen, men ur nærvig, og hjertatjotten for oppa pumpa. Er det nekkar inni her? Det er ikke noe det skal være noe. Det er alltid vinner her. Alltid vinner. Og mennesker kommer til arbeidsplassen. Det er best av mat. Og fisken blir fort og gjort og alltid det her. Er det nekkar inni? Nei, vet. Som vi sier, jeg vil til helst være her for Utta. Det som er rettelig tøtninga mye, det er at vi ikke er i band. Vi har ikke trygga karmar av en. Og i seg selv, at køyra bil, det er lusfart. Men at økjada 4 ferne, da jeg sier, render ur en gym, oppa vei, om du køyra lovliga fri, og du nøyst å a bremsa. Jeg har sjukra bil i Nekvar, fra 2008, som er avløsner, til 2009. Her er det flere folk, som er så deg, det var bare ondt av seg, reaksjonene til det var ondt. Det var deia, det var vannlok. Her er det nøyest å føre folk virkdamer, oppat, vishaler jo, som er eina her ved spørsmål. Og det som vil vise her, det er det at vi har ikke hakt opp på det her, hver største vanten i landet under fyrsten her. Ikke hakt opp. Og det som vi innskjer, nå vet jeg ikke, men det som vi veldig innskjer, det er en skeianemnd som Rådet for Ferdselstrygg skal omsitte. Det er rettelige tøtninger minst. Og jeg skal lova deg for det. Hvis dette ikke kommer lære innan skjøta tog, så kommer meira deg av det. Og det kommer vann opp hen. Så vi vil ha nødt at vetra fria bygdene. Vi vil, det som har vært tunga først, det er rettelige tøtninger minst. Vi vil ikke ha mer, vi vil ha trykka karmen. Vi
høyre der kosa og vi vil ha trykka karma. Det virker som lestos. Dette her trykki karma til hava og grundarsteinere fyrir vinnuna. Dette grundarsteiner fyrir vinnuna, tog hvis vi ikke koma atter og fram på en trykka måte, eller hvordan trykka gjennom det, men så kommer jeg over henne, og det hender rattelig ofte. Stål på meg. Hvis vi får hakt ut, og skjer ned, så var jeg først ut av omsida, så kommer jeg da vite hver støyen er da. Og det at jeg skal nok fortelle deg nek, for jeg husker om at det her, nå en dag, så en lastbil som tjener lampen, han fotor i gråte, han fører sånne lovlige fer, inne ved Gilja Grind, heima for kjeringen, ja. Får de heima dør, da er det kommet til Sandalås, og det faktisk kommet til Sandalås i skolen. Men det som vi kallar, det er tikkat og sånt, og det er något. Lukka mykje. Her kan man lastbil bare. Tjekk meg heima dør. Og lastbil bare lovlige fer, Tvær bilar var 18 fyrir. I visste ikke hva skulle larvas. Jeg skal bare tjene langt ut også. Vi har fått noen lesser av råd. Jeg kan gå alla tøyene atter og fram. En seier springer opp om. Det har gjort det smart her til seien at etta og mange veger. Han springer opp. Disse lastbilen, han høkker i bremsen, han får sikksakk på henne måten. Gråte, størst grøt, vi snakker ikke om levergrøt, eller noen 45 grøt, det var sant, vi snakker om størst grøt. Det blir at han var langt nå, han skrattet oss ned, og han fører det fram til at jeg lytter noe annet. Han får sikksakk etter venn, så er stor klett, hukka atter fram. Hine bilene måtte krasje reven, man sier man skal ha så fastå. Det er ikke nært som gjør det. Ongen køyre og trusk og bygde møtt. Ongen køyre akkurat fors utanfor. Ongen. Det lukker meg. Det er mennesker også. Det er vi som har rett. Han får køyrande, og hele bilen måtte bremsa. Her kom en stor skære på bilen. Så badden hadde gitt her, og det er ferdig her. Der kom det vattlige hensyn. Det er hevren. Hevren, det er skja, bare da vi atter, det er kjent da. Og det er ferdig. Og varst du kvært urslidig at du er. Jeg skal fortelle deg en urslidig at du er. Her er enda trutjar bil øvlukker, eller vannlukker. Og dette badden kunne gitt her. Det er ikke bare tala for vi ikke mitt. Urslidig at du er at det som eier ratten til bøyen, som hever det faktisk til, så det er en uttrykk. Og uttrykk det. Det er ikke min. At det er som eier at det heier, at det bøyer marsjen, han får penger for det. Hva skriver deg? Legger hold, han får penger. Det er urslitt av det. Det er alt annet. Vi må gjøre det rundt for kartongfersle, som vi har sagt før, og just det sommer. Lov at det skal være. Og en annen for at overalskjør og festgjør, altså det er landskjør. Det er ikke verre å følge ut og takke unga penger for. Men da det er innenfor for det vedtrafik, nekk latter. Det kommer slett ikke noe dorsktrafikken. Det er lov som kan være. Lov 5 blir brøtt i 2006. Lov 4 fors er brøtt, og hun kan lattelig brøttes, og det kan ikke være så dorsk, og det kan lett slå og ta åndas rettelig for. Ja, årsaken, ja. Hva skal hun gjøre? Ja. Johannes, han som kommer. Ja. Elneberg. Ja. Arbeidsplass. Arbeidsplass. Altså, det som vi husker til, og i Vavon er det så leis, at vi har noen god arbeidsplass, inngående nyheter. Vi har privat arbeidsplass, har vi fiskvindene, elvendene, så har vi noen smier, eiendomsland, og så har vi handelsversjoner. Så har vi til allmenne arbeidsplassene som er akkurat på Sjøvnstøy Vestor, så har vi noen bostånder, skoler og annet. Og her er det øyelig viktig hvis alle ikke skulle for at havne til arbeid. Så vi får eksportere arbeidsmennene og bli en sovjeåts, at vi får arbeidsplassen av øyden. Tog må vi røyne å få
bæði vanlige arbeidsplassene for fiskvinna, og varbeida kvotnar, og varbeida møyvene, og gjør det tryggere her, varbeida elvene, mennene vestre, og røyna få allmenn arbeidsplass vestre. Det kan være en minnanskole til dømes, eller andre, fordi at vi skulle eisen hava arbeidsplass her vi hava utbygging for. Jeg har da flået om det få i sjøvnstørene. Vi skal inn slå folk i vav. Det kan ikke passe at vi bare skulle hava et slag av arbeidsfolk i vav, og resten blir eksporteret til halvmark arbeids. Så vi skulle hava trinnar i vav, så må vi hava arbeidsplassen her, så folk sier og visker, og ta skulle mentnaløy i eisen som vi snakket om Johanne. Eisene kommer til at ta vikre og det som tunnelen heier av gode ting for, eisene ta negative søyen av det. Til at vi dømes vi tar til menta og løy, noktaløy til dømes, til å eksportere på hånden. Og eisen til at vi tar målega for at feres at og fram og for til arbeids. Vi skulle røyna selv om det lagt av for arbeids i havn, og vi tar høy utbygging arbeidsplassen, høy utbygging i havn, skulle røyna få hei arbeidsplassen vest. Jeg har alltid et mål til politikere i Vavon må være til at vi får flere og fjølbrøttere arbeidsplasser i Vavon. Det må være et mål. Og det har vi måliga for det, for det er lykke kjøtt av hver i havn i vestur, som å køre til havn. Det er øyelig viktig å kommentere. For i tar vi lekkje av minnanskole Vavon, så er det bare en halve time å køre i skole. Akkurat som vi kører halva til med havn. Så det er øyelig viktig å poengtere til at vi er en parster av ministerløsning, eisen til det kommer arbeidsplass. Ja. Han går også, Ja. Jeg har alltid ønsket åsamtidig som min sida, og jeg kunne ikke endekake det samme som Øtla har sagt. Det er så forklart som gjerne En stor sak. sier det samme. Men det som er også større til jobb, og til det har vi utbygget flåvatnet, altså terminalen, så at vi vil klare at jeg kan måle på 1000. Vi får nå en simulatorskola til Vavon. Han kjører ikke øyelig til faktiver på. Det kommer eksperter og et hoksanslændere inn. Men en trobler vi må løse til bostedsutvext. Og ikke bare at det er som kommer til, men eisen det som er med. Og det er jo selvfølgelig ikke størst arbeid til kommunen, og vi har ikke utsettinger og utlendig som man kan gjøre oppe. Da man tar som skola, ja, vi skulle ha en skola, men jeg har lyst til å legge opp etter fra en skola som ikke annet er. Og det er til metanolist, som nevnt i Arne. Det er området at vi kveitjer til avhånd og i bøttene og som man kan kontrollere til. Og ikke minst et verkskjedende hus. Altså, vi har bygninger. Vi skal fylle noe ute. Mer og mer av og er med fattig, mer og mer truskjemmer av beidmoderland, mer av folk. Og jeg kan ikke la være ved at lente til som Geir sier for å bo inn. Jeg tror det samt vi Geir at vi skulle ha en skjønnet. Vi har ikke noen god haktor, men hvis det er spennende stil, vi tar gjort en utdroppning i våre kommunen. Mansører er vetenfria, at det kostar 12 millioner, og det er en reafesting som skal gjøres. Men og det er noe som man blir arbeidet i. Ikke skifte evne, men at man kan ikke lade affære. For at går det, så kan det være arbeidet via seg. Men det er veldig viktig at vi ikke bare en kommune, men ønsker en felaks om hva vi vil ha. Vi må være samt i øynene og ikke klante oss om hva skal være først. Og vi vet at det er bostadene færre kommer her til, det er av godtene til å komme. Og helst vi slår ved, så er det en elvmøter fra noen. Så at, ja, vi har brukt munnet til alt, og jeg har hevnet vi på dagen, jeg synes det kommer til å være det. Ja, det går via media, ja. Vi vil gå personer med bare mye andre reisning. Ja. Med å få Ja. Ja. Jeg har også sagt at jeg fikk spørsmål av kjennende at vi har en øyne på arbeidsplass, og vi må velge om det som vi har, vi må ansette folk når vi er veldig til, vi tar skaffe mening, men jeg husker eisen at vi må oppsvettene styrke om granskningsene og ta vei ut alven og fiskene, men eisen forskjellige øren sammenheng. Vi har ikke vekkere, men det er bare vekkere.
Nei, det er bare vekkere av sjøvn og av landet. Det er ikke irritiske vekkere i luftene. Vekkere. Vi har stått førja. Men det er ikke irritiske vekkere i luftene. Og det er alltid ikke man visste da man helst at man irriterer alt vekkere. Og vi har stått førja er jo sjølvand det tar det irritiske vekkere i luftene. Det er ikke flåvet. Og det skulle vi sjølvand stremt at vi må etter utbytte flåvet til bedre terminaler. Men eisene vøttene sjølvand. Og så husker jeg at først nettframlegsla, nå hadde det vært nok så det å gasafelle, at det her var først nettframlegsla, men da at han var så gode sendingene og godt av dette, så husker vi eier dyrka mer hvert grønnmeste kan vekse. Og det har vært opplagt av gående til det, det var skjult av bøye som ikke var brukt ved nøste rammer. Ja. Det hade vi det också samt om allt hit och det är inte vi vill gärna männa över ja. Jag vill bara vi vet inte att vi har världens bästa medförlänte i Noa. Det passar öde väl på att vi inte pitchar att vi länter. Och det är det bästa vi för. Jag var ju andra bör vi Noa är det bästa. Det är korsla. Öran servar jag så öde till på man Det är det samma. Brukar. Ja. Alltså det som är server är mätare och lika folk som startar. Så det är nästan man vill lägga till det jag kan säga som Det var det. Ja. Vad står? Ja. Nej, jag huskar bara lika att ta fatt i att det är vi allmänna arbetsplatsen. Det har inte ställt det som det brukar vi allmänna arbetsplatsen i Västervik som ligger runt är det som man får. Nu får vi då på showen större, men där är vi alltså att dra i fingerfest nu. Det här var det härsta arbetsmötet att inte kunna rösta. Så det är så att hörde vi någon, men vi är så kommer, men här är inte så näck arbetsplats. Vi såg att de som coronavärn, så vi till Västre, är bara en partial control, vi måste sätta potinopöjer och familjeopöjer på. Utan att landet är väldigt till att lämna en eneste krona till det. Det har vi i apoteksverkstedet, det var inte det här, vi skulle prata om här. Samtidigt så vi har en stor elbilder i Västre som var sända alla som hade bara till att apotek på Solö för att kunna fortsätta eller för att ta apotekar och åka. Det är upp att vi vill att apotek helt här så att det blir en som kan hela vägen som det skulle bruka för att först som vi gör den här och att eisen kan ta och bolka hela. Och så måste jag eisen att vi snackar sen om hur vi skulle vända öppna i samband med arbetsplats. Och ett som behöver vi på sig det är att man ska göra en tunnel från Holsiga det här från och Vansöre. Det är alltså meningen är över imiskar om det ska det inte så som öppna själva. Men i halvt kan ska bli till väster på bli bättre till att teach det från till. Det kan inte allvarligt i gagna. Väg och arbete som man nästan har borgar men det är alldeles för färsken som för första gången på byggnader. Vet inte vad det själva standard vet alltså det är rullar jag ser inte Pascal Silja vet ja men jag hade det när vi borde teach upp. Så jag hade isen att vi som välström och det på Ochen och möjligen att vi helt att här väster hur det fast och med kan det och att på välström som jag sa. Det var lugga som för att lösa det och vi skulle lugga som jag inte tia till hur har det flow och det kräver ju just mig eller så där så. Ja och en annan sak som vi stod skulle tala för isen eller kommer ju in på det. Men jag hade att det är som vi eller förra året som vi så på att det är svårt att jag vill hålla fast vid att framväxt männa öppna för öppna som är det hela här. Vilja? Ja, men så hade jag bostäder på som människor så är det fyra och komma nu till det så som att man kom att lyfta den på för hand. Så hade jag det upp att ta en hand och så se att det så var en person som fick det här där. Och så som jag sa ut i den till platsen som jag fick från men andra västra. Och så är det som att det är bra och så är det som gå kommunen hem vid att byta använda kontorser hela västra. Så det är som att vi finner faktiskt alltså färgstad till att som arbetar. Så när man arbetar i västra och det är som nyare. Så det är det ordentligt och jag ska läsa en byggkast. Så kan man säga att
det som görs där vi borde kunna faktiskt finna alltså faktiskt mäkta brukare sätta då in i kommunerna som är snällt med byta alltså det är kraftigt det är inte det samma som vi hade samtidigt med det att undersöka och tänka så en underhållande röst så om det är så hur det kan bli från kommunerna där är det inte bostad och är det så funkar Oslo säger att vi gör en tunnel här norr. Det är ett fullständigt enjur. Vi hade en öliga förnuftigt att det prat ju och få en handling och verkligen göra det. För det första, när jag blandar olja med att det är som siktar väl. En tunnel är öliga tryck bär vid Holko och Götlur. Jag ska bara kunna få kött till tunnel. Det här var inga färger. Men så tar det så hur är det då? Ja, styrker vindene, jeg får sette trykken opp, og så jeg bare for at det her, jeg må være rimelig det her. Det er godt at det røyner at det koster sånn her. Som sier Jan, en lov kan lattelig skrives, eller smujas, som det er et olje vippa emne og veite. Det kan avvarska mer, att jag är min böjder. Men tryckten mat i vassat. Kan jag säga att det har pjövst inte kostar 1 kron till kanske här och rätt till heja landet. Pjövst inte. Vi ska mycket lägre smuja. Det är arbets vi festar på då och vi öppnar bland. Tjäna kan. Här må man också plus. Men efter himväg så vill man gärna göra till att det inte ska vara noll kron. För kvadratmeter. Detta blir väl till. Jag know, det skulle oss. Det är ju så en vi är på den plats. Så Ja, helt usikker hvis jeg venter at det er i arbeidsplass og så videre. Man vet at orkjar og barn og så videre som har det som man kallar for en polyfektor. De får altså folka steg og at møte tilskudd. Og det handler om bruksfeil at det er stemplet for og så videre. Og så eisen er vi at som Rosen har omhørt så uveksler der huset. Vi har ikke hatt til en blåmande, altså det kan være en husgård som depel, som har kommet ned på 24 og en sånn kunne saknas litt i banen. Og det er man også om altså, innovasjonen skal organisere systemet. Det er fantastisk godt for vindmølleselger, kommer ikke 24 og så videre. Så det vil framstå helt sikkert så langt i det. Ja. Allt mycket var villiga ända kurser. Jag har alltid ätit det väntat på skolan. Det är samfärsla. Vill jag bäst kommentera så att man först vill komma till varandra. Att arbeta samtidigt som man det på han och det kan bli mycket att kunna så hade jag skrivit lite applicerar fler turer eller bussar som nu så för det bara till tjej gör det nästa. Det är så sant. Det är att det är en annan klocka att det är nästa år som är som vuxen. Så det är som att det är som kommer att komma och är det bäst utan så där att det är just när det är nu och vuxen som vill ha livet att så hade jag så mycket för en tåsa om männing och arbetskostnader och hästen. Ja. Du? Ja, det kan jag inte en gång. Jag menar, jag inte ett frysning tror jag. Jag färra sig med en buss eller samma hus man är. Jag undrar att ta ut all högsta frys på Ursula. Han frys som äger eisen för en skål. Utan måste förstånd i det. Detta är det bästa. Eller jag tror att det var ständigt. Ja. Vi behöver inte nu vi har sånt. Men det är faktiskt det här och kanske också spårningar till också till som det blir sagt. Och också kanske blir sagt fast det är även nu. Det är spårningar till också det. Vi tar ett check. Det är ganska spännande som vi på det här. Jo, kanskje jeg har en spurning. Kan man huxar om integration
Danmark omsider til målsøke som snur som utlendingere. Det er et målsøke som til alle er samt om at Føroyar skal overtage. Og Sverige bare kjøtt, tror jeg. Det synes jeg. Yes. Ja. Ja, det skulle jo ikke Det er nekk mer fleksibelt på andre måter. Vi gjør det en inflasjonsøk til komponentmål. Så vi var nekk mer fleksibelt på at tilbyde det oppfører økonomisk balance. Men Samsung skulle også minnes til at det er øyne kammingarbeid og trygt på noen. Men er det folk som kommer til. Det er vi hjelper vi til at det ikke vi som skulle holde folk vekk. Det er ikke bedre. Det er ikke ene kurs der som kan snakke land. Sjålan ikke. Altså vi kan være øyne. Altså vi lovs skal lande bygge. Vi har jo ikke mindre enn 100 tjej. Altså faktisk er nesten helt i førjemarken. Vi har ikke konkur. Altså forholdsvis det. Så jeg ikke man skal være benchen. Når man sjålan skal man ha lovbord som trykker at man rett ikke på ved. Altså bare at trykker at man kan på med og hos bygge. Ja, så det er jo bare et arbejde fremover, men det har ikke så så er det kan man arbejde om det så det er sådan der jeg sådan der har vi det først og det er det og det har faktisk det er det der så fint at det er det der så ja det skulle vi gøre og så skulle vi få og så skulle vi arbejde fremover. Ja, tusen Vi har gode opføring der hele landet, som sagt man skulle gøre det arbejde som ganske ellers hvis Det har gått lite för att kunna. Ja. Hvad kan du spørge dig, Lars? Ja. Og det var så for at bygge det ind og mot over øje. Han fikk ikke si inn på Johan. Ja, okay, så det er okay. Det er jo så, og det er faktisk stort. Ja, nice värmen. Men det är också att det är att människa att låna. Och försöka att vi kunna mål och vi skulle anställa det för att växa. Men alltså det är just så att det är att vi får det väck. Vi gör dem ett mål så det ska som kunna bli sig och det skulle bli kan säga. Här är ett litet mål. Då är också det. För det att bryta eller ändra det som man lånar och faktiskt ska låna. Det är ganska samskipa. Ja. Hårfingrar. Yes. Okay. Det finner mig. Yes. Ja. Vi skulle väck från skolastiska tillgången till den man väck med tillbaka. Vi kan ju lyckas vara lite på det, visst ni? Det är det. Alltså det är för dagssamma. Hon har omkring det lyfta som vi gör det. Astrid kan vi skjuta så här hon var ändå på. Så ja. Ja, det blir det så. Ja. Spelmålet vid det snart då, det är att det lägger man en hänsiktserkläring den där gamla. Det gör ju så att det står frihet. Men samtidigt så är det väldigt flott och lägger man kriterier ramlar den där gamla. Så hvis man kanskje vil få å selge seg kreative feil så må man skrive seg fast. Men Samsung så har jag sett att vi vill ha en friare resultat. Så det kommer till det som är och Samsung med skolan. Så det körer en linje. Och kanske vi tar bruk för att bryta det som lånar så som momsfröjen är boldren och lån. Och att det sammanhang från skolan och boja innanför skolan. Och det är inte en erbjudning eller inte en shop för att inte bli skolan så det är inte något. Ja, det här gör vi det bara eller en våg mot utanför. Och det finns ju också säga att momsfröjen är där skärskyldig och sånt så ja, så samtidigt också att vi må trycka på att de som är bötterna och det är på att de har möjligheter och det kan man inte så till för att männa och mätta och för att lyckas människor. Så ska det gå arbeta som land. Ja. Okej. Tack för som möte. Okej, okej. Ja. Ja. Och jag arbetar på samtidigt och då det är støvende som lever nå
Framsøk om vi innfyrer lusninger i læring. Det er opplagt sted for inn og kanskje både av fagskolen og mennene gjør høyrestande til samfunnet. Det er vi funnet frelser altså at det første medlemmene bedre høy varmest. Men vi er sånn at vi ikke har flere Det har pura håll i hötte att det ska stäcka av byråkratisk och norsk. Yes. Men jag var rätt att berätta eller rätt att jobba här. Ja. Så jag säger börja. Ja. Her etter gjør at det blir via lei oppe, altså, med Ja. Så hade vi sida tack för det. Det är håller på att gå ut. Vi blir så. Tack för det.